I Kantar Sifos senaste förtroendemätning för partiledarna syns tydliga uppgångar för Stefan Löfven, Ulf Kristersson och Per Bolund. Det som kanske sticker ut mest är att Per Bolund gör en signifikant uppgång. Han har ju legat väldigt, väldigt dåligt till. Det kan ju vara så att det andra språkröret avgår, att han hade därmed fått en lite tyngre roll och mer exponerad i det läget. Men han har ju inte varit oexponerad tidigare med sina dåliga siffror. Så att, ja, det är väl lite grann, lite någonting nytt som ändå har hänt i väljarnas ögon med honom. Ja, det är ju alltid såklart glädjande. Det kan ju ha att göra med att vi har haft en väldigt aktiv politik från regeringens sida. Och där jag har varit djupt inblandad också i att ta fram och presentera de viktiga stöden som ju har gjort så stor skillnad för många svenskar. Nu syns alltså även ett uppsving för statsministern som får sin högsta siffra sedan i juni i år. Vi har ju sett tidigare att statsministern i de här coronatiderna har hållit den typen av tal. Ändå stigit, det såg vi från våra, så nu har vi motsvarande stigning. Det är också lite avsaknaden av annan. Det har ju varit väldigt mycket de senaste veckorna om valet i USA, så att mycket annat har ju försvunnit. Sen finns det säkert lite annan politik också. LAS-förhandlingarna har varit uppe och lite grann sådär, men en del är säkert en corona-effekt också. Det är bra för de här partiledarna att öka lite grann, för att det ger dem ändå en möjlighet. Sen ska de utnyttja den möjligheten rätt. Något annat som sticker ut i förtroendemätningen är att en helt ny partiledare nu är med, Vänsterpartiets Nooshi Dadgostar. Hon får 9% av väljarnas förtroende, men det är enligt Sifos opinionschef inte förvånande att hon får ett lågt ingångsvärde, då Jonas Sjöstedt låg ovanligt högt för en vänsterledare och gick även upp kraftigt efter att han annonserat sin avgång. Hon får ju 9%, det är samma som Sabuni får. Det är ju en låg siffra, det är bland de lägsta. Men här ska man vara uppmärksam att 33% inte har en uppfattning om henne ännu. Så det gör ju att det kan gå åt väldigt olika håll framöver här.